Elias, om du nu undrar varför du har 30 ping. 30 ping? Så, ja, i spelet. För att jag är satt. En i lobby, är det? Ja, men det är för att jag har satt det på Luxemburg server. Aha. Så vi möter inga ryssar. Förmodligen. Jag vet aldrig. Okay. Men det är kul att möta ryssar, de är så dåliga. Det var någon från Turkiet. Ja. Aldrig sett förut. Det är den här killen. Men vad fan? Han är också från Turkiet. Jag försökte... Turkiet skad eller? What the fuck? Ja, det är en kille som har en privat profil. Om man hackar. Om vi dör. Ja, vi... Ja, vi har redan förlorat. Helvete. Det är en smurf. Det är en sån smurf här redan. Ja, men det är två. Jag är en smurf här också, så... Borde gå bra. Vad högt ljud jag får se att ni sänker den. Han missar mig! Fan. Linjen kommer så jävla hype. Fy fan vad dålig den är. Oh my god. Ah! Ah, så där går det! Fan, vi karma. Fy fan. Okej. Okay. Rush biblet. Oops. All right. Erdis. Ja, hej. Mår du? Vem är spelet? Vad är det för något? Vad heter du i spelet? Brorb Cessnar. Den ligger längst ner. Okej. Okay. Fan. Hjärtattacken 2016. Ja, jag tog dem båda. Det var jag inte bett på. Två redan. Tog dem båda. Jag bomben, det är en short, det är en short. Inte längre. Ah! Kommer efter oss. Han, ja, ni har bombsajten, vad jag gör, det är ju full av bomben. Det är sådär går det. Nej, nej, jag tror jag kan fixa det. Inte kommer någon tunnel nu. Okej, det här funkar, det här kommer ju funka alltid. Jag fick nästan en ace, man hade dödat en till med headshots så hade jag fått fem kills, fem headshots och en ace. Så. Okej. Akta er, nu kommer jag få trapp på den här igen då. Får jag bomben. Ingen är den over. Okej. Jag försöker snipa med den SMG-en. Det går skitbra, ser du. Ja. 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 Är de här, eller? Nej, det är alla jag har. Nej! Fan. Va? Fan vad jag chockade. Tog dem i alla fall. Vad trodde jag? Jävla missade typ halva magasinet. Hur kan Elias ha 2 poäng? Vad är det, pantabomben? Han fuskar. Okej, nu kolla på min one tap nu Elias, kolla på det här. Min one dig. One? Jan dig. One dig. Kolla på det här, kolla på det här. Nej, han kommer inte. Nej, jag missade inte. Jag rör sig. Kör vi.
Det får nästa skott. Åh men gud, aimen. Ja, det är en scout. Åh jävlar, det kommer en bil. Vänta, ja, jag kastar en granat. Granata. Alltså. Så har jag ingen skott på. Åh, jag tog en. Okej, vi är jättelåga. Gregor! Nej, där dog han. Jag kan inte göra så mycket som jag. Kommer den bakom? Har du stött steps? Ja. Han har scout, jag har så låt HP, kan inte göra så mycket tror jag. Han kan skjuta dig i foten med en nusbutt, du kommer dö. Den här killen hade ju kul. Okej, nu ska vi se om min poplash fungerar, om inte han. Okej. Den här var för lång. Ja. Ja. Ja, det var nice tror jag i alla fall. Dead. Okej. Nej, mitt vapen går också scout. Någon droppar mig. Blue droppar min pistol. Elias droppar mig. Digel. Digel. Okej, tackar. Nu ska jag hoppa när jag landar den här digeln. Jag missar hela tiden. Jag är jätterostig. En är tack. Ah. Lång. Det är jättemånga där utanför. Ja, det kommer en mid. Åh, Elias! Pogchamp! Åh, mina voice cracks. Jag har låtit att titta på det där, men... Åh, åh! Okej, åh, du får den här killen. One day again. Fy fan. Ja, oh, vänta, jag har en. Men killen har ingen idé! Vandigan också. Nacken liksom baklänges. Jag sköt den på typ 2 gånger, han märkte ingenting. Snacka om volume 0. Har han kickar. Åh oh, nej. Oh, jag måste ranka ner det här kontot sen. Ja men vad fan, 12 redan. Ja. Ingen carry. Men. Aj, nu kommer inte med 5-7 här. Nej, det är riktigt jävla jämnmatch detta. Nu köttar dem. Okej, nu ser ni en scout här. Det kommer en bakom mig. Jo, det är jag. Nej! Har inte stressigt ord hon är. Har shit, en är mid. Mid? Ja. Jag tappar ur. Kom här. Hejdå. Alltså du... Jag on fire idag. Alltså du leker ju med honom med jävla digel. Scout och digel, han kör vi. Elias droppar mig Arco. Amen. Jaha. Okej. Okay. Nu kommer ranka upp det här gamet. Jag ligger typ på 3 och 4 winstreak. Nu ska jag få kills här. När jag har Arco. Då kan jag göra vad som helst. Åh oh, jävlar, träffar ni bröstet nu på 3. Han är död. Skazy. Så ja. Där har vi. Åh! Ja, oh, de kickade någon. Nej, det är de. Ja. Ja. Ja, de kickade någon. De är säkert surrenda. Ja. Om de gör väldigt kul. Nej, det skulle det inte vara. Nej, men det var för lätt. Okej. Okay. Och den här piken med. Oh, i botten då, men ändå. Ändå. Ändå, man bort, men ändå.
Kommer den här flashen, ja, flashen alla. Det är ju jättebra. Kolla, nu kommer den mitt flashen nu. Kolla. Fan vad man blir flashat här. Flash hela laget. Ja, ett len. Clean menar jag. Ja, då vet jag. Alva långa granater så. Jag går med, jag går risky. Ja, men vi står ju ändå. Det är den där jäveln här, gjorde en kille svårt. Men fan, Elia, det är ju Dian, det var KS. Nej, hoj. Seriöst. Portray for griefing. Nej. De är Dian, sista killen. Nej, efter han. Han ligger bakom den container, tror jag. Det är ju bara klurta detta. Nej, det kan han inte. Nej, det kan han inte. Var är han någonstans? Spräng efter han! Efter han! Var är han? Vad fan, tog han vägen? Där han! Där är han! Fan! Fan! Fick slut på skott. Vi bara reloadat medan jag sprang dit. Ja, fan. Okej, grabbar. Vi måste göra världens bästa taktik. Vi går B-tunnel lower, mid. Och sen går vi tillbaka till T-span och sen gör vi om det. Jaha, okej. Okay. Vi kör. Det verkar vara en bra taktik. Det är en AVP som är jävla bra. Ju, desto mer du har kniven uppe, desto roligare blir det. Faktiskt, jag kan inte göra det. Ah, shit, jag dog. Den killen kom hoppades med en fama, så klickade han skott. Ja, men nu gjorde vi inte den taktiken. Nej. Men nu blev det inte så. Nej. Jag är på A själv liksom. Alltså B är ju ingen här. Nej, inte på A heller. Vad fan är det då? Nu kommer vi få. Vi behöver inte ens planta bomben. Varför ska vi göra det? Så vi ska få poäng kanske om jag kan. Den där Skazy är jätteseriös. Han var plant. Ja, vi har ju absolut ingenting. Short, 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 short. Short, i väg bakom dig. Short. Han är short. Elias, han är short. Elias, kom igen. Kom igen, Elias. Bara sätt dig. Han är bakom... Nej, han hoppar ner. Han är CT. Han är kvar. Han är kvar. Han är kvar. Nej, det är inte. Skoja. Vad var han? Ta AVP. Jag saw you fucking do it. Okej. Droppa mig av AVP, Elias. Annars kommer jag på story. Nej, jag hatar AVP, så här får du. Jaha. Kom med down lower. Där fan i foten. Fan vad dålig jag är. Ja, du är jättedålig. Mm, jag vet, jag ligger inte på. Jag är också jättedålig. Det är fan sämt för att dog han. Snyggt om mot Elias. Gen lite gold. Ah, det kommer någon. Det var värt det, okej. Det var värt det. Det var jättevärt det. Det var en kille som sköt på mig. Han missade alla skott. Det är fortfarande en kille där ute. Sista är Dor. Han är där inne. Han kommer ut där på långt, tror jag, Elias. Han har P90. Vad ska du göra? Ja, men... Elias är ju P90-guden, så han kom... Titta, Skazy, going ham. Okej. Okay. Skit jag har planen, den fanns sämst. Ja, oh, skit rätt. Ja. Oh. Nu får jag fan offra en rond här för mig, alltså. Drar jag B helt själv för att se hur det går för mig. Nej, man fuskar ju. Jag försökte, okej. Okay. Han är jättelåg. Han missar mig helt och hållet. Vad jävlar! Det är fortfarande en kille som inte... Han har 11, en kille som har 11 AP kvar. Han springer ut och skjuter mig. Han får mig, alltså. Jag har värdet otur. Ingen på B. På B.
Jag vet inte vart var huset. En kille som har jättelågt HP. Men jag svär på Gud! Det är en kille som är jättelåg. Okej, den här sista killen, han är tunnel. Hörde jag. Okej, var inte så hype nu. Nej, okej. Okay. Nu vet du bra jag med P90. Ja. Väl förtroende. Men Gregor, lägg ner då. Grattis Elias, du har fått bemärkelsen att börja en NIP. Jag? Ja. För du är bra med P90. Det B är helt tomt. Då B. Ja, typ alla gör A. Ja. Så då A ifall det var kills. Nej. Så blir jag dödad av en annan P90. Gå av för! Oj, tre stycken! Mitt finger! Aj, jag slog mitt finger i min dataskärm. Aj! Jag ser rätt så låg sensitivity så drog jag min mus åt höger och slog i dataskärmen, för jag har två dataskärmar. Hur fett har inte mitt lillfinger? Okej, okay, nu går vi fan. P90, B. P90, B. Spraya bara. Så. Rush me, don't stop, bullet! Men. Det är en jävla blocker. Det är inte en jävel här. Jo, det är en kille. Inte längre. Det är en till kille här, tror jag. Nej, vänta. Nej, inte längre. Planta bomb, water bomb. Nej. Inte den här planen fungerar alltid. Åh, men autosniper. Jag kan aima med P2. Jag kan aima med P250, men jag kan inte aima med AK:n. Han har jävla auto och jag har P90 och jag vinner. Ja, det är easy. Ta auton. Nej, för fan. Ge mig auto. Okej. Okay. Han missar varje skott, helt sjukt. Vi möter inte proffs direkt. Go B. Ingen är B. Ändra till B. De bara stackar A hela tiden. Och så kommer de komma som en paket av fem personer och bara rusha av B. Varför har jag... Åh jävla Elias going ham. Åh, nu är en autosnap. Ja, det var det var en B. Men det är alla på B fingrar när jag... Åh, oh, han är då! Oh my god! Oh my fucking god! Jag one-tappar första killen så rensar jag alldeles den. Oh. Kommer jag droppa en 50-bomb när jag kan inte göra det. Kanske 30-bomb. Elias reaktion. Jag såg ingen där först och sen så kommer tre från ingenstans. För jag säger jag har rätt, han får lång, han sitter ju på mig när jag sitter på han. För jag fan, jag säger innan att alla, jag säger att alla är A. Och sedan när Elias märker det. Det var ju ingen på A-sajten när vi var där och sen bara kommer och får lång. Ja, typ. De rotar ju skitsnabbt. De bara rotar. Nu kör vi, YOLO. AJ! Vart är sista? Han är ute. Han bara, fan vad är det där för någon nöjd? Jag såg inte ni. Han kommer här. Oho! Oho! Okej, alla köper... Alla köper... Nej, jag är skitsamma. Tänkte säga alla köper negev, men jag har inte råd. Nej, jag kan inte droppa en negev.
Jag följer efter Elias. För att alla är just här, där han är. Ja. Alla följer Elias. Jag sitter bara och tittar så bara sätta mig i sort. Alltså jävla smoke fan alltså. Mm. Den där killen har no idea. Jag ser med en jävla M4A. De har ingen jävla aning. Nej, vad dålig jag är. De funderar bara, vart är de? De meatflashar mig själv. Fan vad han i tonen. Inte längre. Ja, men så får jag en granat också, helvete. 31 kills. Första halvan. Jävlar. Det står vi ut. Trash game. 31-19-7-8. Trash game. Jävla ryss. Okej. Okay. Mate, alla kommer ju fan. Det är nu vi ska stärka av. All. Okay, alla. Då kommer du köra B, jag går B. Själv. Okej. Okay. Vad är jag som hatar nya uppljudet? Ja, nu är det så jävla muppat. Ingen är B i taget. Fan alltså! Jag sa att vi skulle stärka A. Nej men. Amen. Där har vi en. Det där såg ni inte. Ja, nu är det upp till jag mig. Jag chokade. Oh my god! Vilken! Nej. Fy vad pinsamt! Ja, nu togglar jag en jävla fuskare. Han fuskar ju. Okej, okay, jag vet hur man löser det här problemet. Kör CZ mid. Nej. Novan A. Okej, Peter 50 då. Du kör med P2 50 här nu. Ja, ah, de var bra. Han räddade mig inte. Nej, jag tog en i alla fall. Han nu ska jag döda alla med CZ:en. Liksom okay. Få 4 stycken med CZ:en. Borde vi spara till vi kan köpa, för jag är dum i huvudet. Gregor, kom igen, du kan göra det, I believe in you. Vilken då? You believe in him. Kom igen. Vad fast han är. Ja jävlar. Ligger sist då. Det ligger en AK där liksom. Om du pikar kommer du bli dödad. Typ. Inte ens gubba. Gregor kommer från en short här. Kolla han kommer. Ja, typ. Gör sen. Kolla Gregor kommer typ få alla där. Kolla han bakom en där. Failar, missar alla skott. Nej han dog. Mitt aim. IQ. Okej. Okay. Okay. Inte inga kevlar. Jag smokar lång. För det är där de verkligen vill jag gå. Ja. Okej, så mycket på en one tap. Ame. Dubbel smoke. Nej, det kommer bli. Ta med dem. Jag är helt säker. Mm. Kom B. Gregor konfirmar. Stopp. Oj. Nej, skitsamma. Aj. Men fan, du langar granater på tredje sekund. Nej. Faktiskt, shit. Fan, vad dåligt. Elias, bara ruscha. Vänta. Du ruscha, vet inte dö? Jag såg uppehållaren, då kunde ju fan gjort en sick jävla James Bond play. Det tror jag inte. Jo, för fan. Vad är det? Jag hade inte om. Det var typ inte. Nej. Okej. Okay. Alla gick inte på Echo, va? Nej, inte. Ja. Jag köper. Ja, jag med. Jag har ingen D-kit, men... Elias har sin P90, han klarar sig. Ah, nej, gå be Elias. Det är P90. Ja, nu håller bara med en mid.
Jag går A, för att de stärker A. Ja, ja, det är A. Elias, kom an. Ja. Nej, eller är det verkligen confirmed? Alltså, Robin är kanske en fake. Nej, ja, det är confirmed. Det är confirmed. Ja, ah, okej. Okay. Elias, go, go, go. Kolla short. Ja, det är short. Om du går short. Nej, okej. Okay. Okej. Men vad fan? Ja, men trästor, fy fan vad feg du är. Bara kom. Mina småkom är så jävla onödig. Ja, men fan, du lät Ergis dö där. Gå fram, de vet inte att du är där, gå fram. När de plantar bomben, gå fram då när de plantar bomben. Trästock, jag svär på gud. Om du trollar nu, jag svär på allting. Planta, gå fram, gå fram! Jag svär på gud, Trästock! Jag ska minimetusa. Oh my god, alltså... Jag hoppas att de springer, okej, okay, jag ser till när du, väntar, 10 minuter, 10 sekunder kvar bomben springs, och då har du 5 sekunder på dig. Just det, har du det? Ja, då har du fjuskut. Ja. Det är 10 sekunder, nu är det 10 sekunder kvar, go! Men skifta! Du har tid! Ej fy fan! Jag har inte lyckats! Oh my god! Du hade typ 0,2 sekunder kvar på den. Jävlar! Ej, fy helvete, fy fan. Jävla ninjet, fy fan. Vad sick faktiskt, det är sick. Okej, jag ska göra en one way smoke nu här. Åh, oh, shit. Ja, det är A, tror jag. Tror du? Jag tror också det. Ja, det är A. Men A, vip jag. Jag har köttat dem. Att de aldrig checkat den där cornern. Fan! Det måste de alltid göra. Ja, ifall de checkar det där. Nu är det jättebra att stå här, kanske. Jag vet, kommer någon svårt nu. Han la AWP. Jag kände AWP. Han kastade AWP igen. Skjuta ner den i pit. Åh, Gregor! Gregor! Legend! Nice. Elias. Yeah. Elias. Mm. Tack. För att du streamade min Ninja Diffuse. Highlight. Fan, Elias, då måste jag highlighta när jag fick min Grand... vad fan var det? Grand Black Worm, eller så? Ja, på stream. Någ, Elias. Ja, då kom B, BB. Är det B? Nej, det är A. Nej, det var det inte. Jag skojade bara. Okej, din kill... Åh, snyggt, Gregor. Snyggt, Gregor. Var det ditt 3B? En sista B? Men Gregor, då har jag... en kille B. Håll bara bomben. Vad gör du? Jag spelar iväg på en bomb. Jag tänkte inte hålla bomben. Jag har inte vad du... Okej, så sista bomben här. Jag ska ta sista. På ett eller annat vis. Jag ska kniva sista. Jag har livet till sista min. Fan! Vad är ranken typ? Jag har typ vunnit 10 matcher, men jag har inte... Urban Deity Pant. Ja, boy. Ja, boy. Nio MVP alltså. Okej. Ja, det där var min bästa ninja.